Lektion 1. Gillar du sushi? Hej Anna, gillar du sushi? Hej John, jag älskar absolut sushi. Vad sägs om dig? Jag tycker att det är fascinerande. Har du provat några ovanliga typer? Ja, jag hade bläckfisk-sushi en gång. Det var förvånansvärt gott. Bläckfisk, det låter äventyrligt. Hur var texturen? Lite segt, men det hade en fin smak. Föredrar du rullar eller sashimi? Jag lutar mig mot rullar. De känns mer mättande. Vilken är din favoritrulle? Draken rullar. Den är så färgglad och har räkor och ål. Det låter fantastiskt. Jag tycker om den kryddiga tonfiskrullen. Har du haft det? Ja, det är en klassiker. Kryddigheten ger en fin kick, eller hur? Helt och hållet. Förresten, hur tycker du om wasabi? Jag älskar det. Det är som en smakexplosion. Använder du mycket? Bara lite. För mycket kan vara överväldigande för mig. Håller med. Det har definitivt en punch. Vad är din uppfattning om sojasås? Väsentligt. Det förbättrar smakerna, särskilt med sushi. Exakt. Vad sägs om efterrätt efter detta? Några tankar? Jag tänker på mochiglass. Det är ett perfekt slut på en sushi-måltid. Bra val. Jag älskar smaken av grönt te. Vad är ditt? Jag älskar mango. Det är så uppfriskande och fruktigt. Lektion 2. Karriärhämtning. Hej Anna, det var ett tag sedan vi träffades sist. Hur har du mått? Hej John, det har det verkligen. Jag har varit upptagen med ett nytt projekt på jobbet. Vad sägs om dig? Jag har varit bra. Jag har nyligen gått över till en ledande roll, vilket har varit en ganska förändring. Det är spännande. Hur hittar du de nya ansvarsområdena? Det är utmanande men givande. Jag lär mig mycket om ledarskap och teamdynamik. Det är fantastiskt att höra. Jag har själv fokuserat på projektledning. Det är fascinerande att hålla allt organiserat. Det är det säkert. Vilken typ av projekt arbetar du med? Jag håller just nu på att leda en marknadsföringskampanj för en ny produktlansering. Det är både spännande och stressande. Jag kan föreställa mig. Använder du några nya strategier för kampanjen? Ja, vi utnyttjar influencers på sociala medier för att nå en bredare publik. Har du provat några innovativa tillvägagångssätt i din roll? Vi har experimenterat med agila metoder för att förbättra vårt arbetsflöde. Det har varit ganska effektivt. Det låter intressant. Jag har hört mycket om agil. Har du sett någon skillnad i teamets produktivitet? Definitivt. Teamet känner sig mer bemyndigat och engagerat. Det är fantastiskt vad lite flexibilitet kan göra.
Jag älskar det. Att hålla teamet motiverat är nyckeln. Har du några tips för att hantera ett team effektivt? Kommunikation är avgörande. Jag försöker ha regelbundna incheckningar för att se till att alla känner sig hörda. Det är en smart strategi. Jag gör samma sak med mitt team. Det hjälper verkligen att bygga förtroende. Absolut. Det är trevligt att komma ikapp och dela insikter. Låt oss göra det till en vanlig sak. Lektion 3. Studera utomlands drömmar. Hej Anna, jag har funderat på att studera utomlands. Vad tycker du? Hej John, det låter som en otrolig möjlighet. Vilket land överväger du? Jag lutar mig mot Kanada. Jag har hört mycket om deras utbildningssystem. Kanada är ett utmärkt val. Universiteten är förstklassiga och kulturen är välkomnande. Exakt. Dessutom har jag alltid velat uppleva vintersporten där. Har du någonsin varit? Jag besökte en gång under vintern och det var vackert. Skidåkning i Rockies är oförglömlig. Det låter fantastiskt. Jag skulle gärna prova skidåkning. Vad mer tyckte du om med din resa? Matscenen var fantastisk. Jag älskade att prova poutine och lönnsirapsgodis. Jag har hört att poutine är ett måste. Finns det några specifika skolor du har i åtanke? Ja, jag har tittat på University of Toronto. Deras program är ganska imponerande. Det är ett bra alternativ. Jag har hört att campus också är vackert. Vad skulle du studera där? Jag är intresserad av miljövetenskap. Jag vill fokusera på hållbarhet. Det är ett så viktigt fält. Jag funderar på företagsledning. Några tips för att ansöka? Börja tidigt. Förbered dina dokument och få starka rekommendationsbrev. Det gör stor skillnad. Goda råd. Jag kommer också att behöva fräscha upp mina språkkunskaper. Några resurser du rekommenderar? Absolut. Onlinekurser och appar för språkutbyte är bra för övning. Jag ska titta på dem. Jag är upphetsad över den här resan, men den är också lite skrämmande. Det är naturligt att känna så. Ta det bara ett steg i taget, och du kommer att ha det bra. Tack, Anna. Ditt stöd betyder mycket. Låt oss hålla varandra uppdaterade om våra planer. Lektion 4. Behärska grillen. Hej Anna, jag är så glad att få igång grillen idag. Vad tycker du att vi ska laga mat? Hej John. Grillning är bäst. Jag föreslår marinerad kyckling och några grönsaker för en färgglad tallrik. Bra idé. Jag älskar grillade grönsaker. Har du en favoritmarinad till kycklingen? Jag brukar gå för en blandning av olivolja, vitlök och citronsaft. Det ger en så fräsch smak. Det låter läckert. Jag har också hört att tillsats av örter som rosmarin verkligen förbättrar smaken.
Absolut. Färska örter kan göra en enorm skillnad. Har du några örter i din trädgård? Ja, jag har basilika och timjan som växer. Jag kommer definitivt att använda dessa. Vad sägs om att krydda grönsakerna? Ett strö salt, peppar och en skvätt balsamvinäger gör underverk. Det är enkelt men välsmakande. Jag älskar balsamvinäger. Ska vi grilla grönsakerna separat eller kasta dem på samma grill som kycklingen? Jag rekommenderar att grilla dem separat. På så sätt blir de inte överkokta med kycklingen. Smart tänkande. Jag ska sätta upp ett separat grillområde för grönsakerna. Hur länge lagar du vanligtvis kycklingen? Cirka 6-8 minuter per sida, beroende på tjocklek. Kontrollera alltid den inre temperaturen. Rätt. Säkerhet först. Vad är ditt trick för att veta när kycklingen är klar? Jag brukar klippa i den tjockaste delen för att kontrollera om den inte längre är rosa. Det är en pålitlig metod. Bra tips. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Ska vi förbereda några sidor också? Definitivt. En enkel sallad och lite vitlöksbröd skulle komplettera måltiden perfekt. Låter perfekt. Låt oss få allt förberett och vi kommer att ha en fantastisk grillfest. Lektion 5. Välkomna en ny TIA-medlem. Hej Anna! Nykomlingen kommer att gå med i vårt team nästa vecka. Vad ska vi förbereda? Hej John, det är spännande. Vi borde definitivt planera ett varmt välkomnande för dem. Håller med. Kanske kan vi ordna en liten välkomstlunch. Bra idé. Det är ett trevligt sätt för alla att lära känna varandra. Exakt! Vilken typ av mat tycker du att vi ska beställa? Jag föreslår en blandning av alternativ. Kanske pizza, sallader och några desserter. Perfekt! Alla älskar pizza. Ska vi också förbereda några isbrytare? Ja, roliga isbrytare kan hjälpa alla att känna sig mer bekväma. Jag vet några spel som kan fungera. Ska vi brainstorma lite tillsammans? Absolut. Vi kan börja med ett spel, 2 sanningar och en lögn. Det är alltid kul. Det uppmuntrar alla att dela lite om sig själva. Exakt. Dessutom är det ett bra sätt att bryta isen. Vad mer ska vi tänka på? Vi kan också skapa ett välkomstkort undertecknat av hela teamet. Det är en tankeväckande touch. Det visar att vi är glada över att ha dem. Ska vi också ge dem en kort orientering om våra projekt? Ja, det skulle vara till hjälp. En snabb översikt hjälper dem att känna sig inkluderade. Jättebra! Låt oss se till att vi är redo innan deras första dag. Lektion 6. Omfamna unikhet. Hej Anna! Har du någonsin känt att inte alla kommer att gilla dig? Hej John. Ja, jag tror att det är en naturlig del av livet, eller hur? Definitivt. Jag tror att det är viktigt att omfamna vår individualitet. Exakt.
Att försöka behaga alla kan vara utmattande. Det är sant. Det är bättre att fokusera på att vara autentisk. Har du upplevt detta? Jag har. Det tog mig ett tag att acceptera att det är okej att vara mig själv. Det är en stor insikt. Hur kom du till den slutsatsen? Jag insåg att de som uppskattar mig kommer att stanna kvar. Väl sagt. Att omge oss med stödjande människor är nyckeln. Absolut. Det hjälper till att bygga förtroende och självacceptans. Tror du att sociala medier påverkar hur vi ser på oss själva? Ja, det kan skapa orealistiska förväntningar. Det är viktigt att koppla bort ibland. Jag håller med. Att ta en paus hjälper med att återfå perspektivet. Hur laddar du vanligtvis? Jag älskar att spendera tid utomhus. Naturen lyfter alltid mitt humör. Det låter uppfriskande. Jag tycker om att läsa eller prova nya hobbyer. Det är ett bra sätt att omfamna vem du är. Lektion 7. Hälsoinsikter. Hej Anna! Visste du att utföra en fysisk undersökning kan avslöja mycket om någons hälsa? Hej John, ja. Det är fascinerande hur mycket läkare kan lära av det. Absolut. Vad tycker du är den viktigaste delen? Jag skulle säga att det är avgörande att kontrollera vitala tecken som blodtryck och hjärtfrekvens. Håller med. Det är viktiga indikatorer på den allmänna hälsan. Har du någonsin haft en grundlig kontroll? Ja, det var upplysande. De kontrollerade till och med mina kolesterolnivåer. Det är viktigt. Högt kolesterol kan leda till allvarliga problem. Exakt. Och de tittade också på mitt BMI. Tycker du att det är en tillförlitlig åtgärd? Det är en användbar riktlinje, men det berättar inte hela historien, eller hur? Rätt! Muskelmassa och kroppssammansättning spelar också roll. Vad sägs om regelbunden träning? Hur passar det in i att hålla sig frisk? Träning är viktigt. Det ökar humöret och håller våra kroppar i form. Definitivt. Jag tycker om att jogga. Det rensar verkligen mitt sinne. Det är jättebra. Jag föredrar att cykla. Det känns som ett äventyr. Båda är utmärkta val. Att vara aktiv är nyckeln till god hälsa. Säkert. Dessutom är det kul att prova olika aktiviteter för att se vad vi tycker om. Lektion 8. Energiökning. Hej Anna! Har du lagt märke till hur en hälsosam livsstil påverkar våra energinivåer? Hej John, absolut. Jag har definitivt mer energi under hela dagen. Samma här. Vilka förändringar har du gjort för att öka din energi? Jag har börjat träna regelbundet. Det gör verkligen skillnad. Det är jättebra. Jag har försökt äta mer frukt och grönsaker. Bra val. De ger viktiga näringsämnen.
Några favoritfrukter. Jag älskar bananer. De är så bekväma och bra för ett snabbt mellanmål. Bananer är perfekta. Jag tycker om bär. De är läckra och fulla av antioxidanter. Bär är fantastiska. Har du provat att lägga till dem i smoothies? Ja, smoothies är ett roligt sätt att få en mängd olika näringsämnen. Jag håller med. Vad brukar du lägga i din? Jag blandar spenat, yoghurt och lite honung. Vad sägs om dig? Jag gillar att lägga till havre för fiber. Det håller mig full längre. Det låter gott. Dricker du smoothies varje morgon? Mestadels. Det har blivit en uppfriskande rutin. Har du någon morgonritual? Jag gillar att meditera i några minuter. Det centrerar mig för dagen. Det är en underbar övning. Jag borde prova det för bättre fokus. Lektion 9. Livsmedelsäventyr. Hej Anna, är du redo för vår matinköpsresa? Hej John, absolut. Det är alltid roligare att shoppa tillsammans. Jag håller med. Vi kan hantera listan effektivt. Vad är först på din lista? Jag måste ta lite färska grönsaker. De är viktiga för mina måltider. Bra val. Jag letar efter några kryddor för att ge smak till mina rätter. Kryddor kan göra en enorm skillnad. Har du några favoriter? Jag älskar kummin och paprika. De lägger till ett sådant djup till smaker. Utmärkta val. Jag är en stor beundrare av basilika och vitlök. De är mångsidiga. Säkert. Låt oss se till att kontrollera örtavsnittet. Bra idé. Och vi bör leta efter eventuella rabatter på ekologiska produkter. Absolut. Att spara pengar samtidigt som man äter hälsosamt är en win-win. Jag ska göra en lista och se vad de vill ha. Det är mycket lättare på det sättet. Perfekt. Vi håller oss till planen och undviker impulsköp. Exakt. Dessutom kan vi utforska nya produkter medan vi är på det. Ja, att prova nya saker kan vara spännande. Jag ser fram emot det. Lektion 10. Planera framåt. Hej Anna! Har du tänkt på vår matberedning för veckan? Hej John, ja. Att planera framåt gör matlagningen så mycket enklare. Det gör det verkligen. Vilka rätter funderar du på att göra? Jag funderar på en stekpanna med massor av färgglada grönsaker. Det låter läckert. Jag kunde piska upp lite grillad kyckling till den. Perfekt. Vi kan kombinera våra måltider för variation. Vad mer ska vi inkludera? Vad sägs om en rejäl soppa? Det är bra för rester. Bra idé. Jag älskar att göra minestrone. Det är så mättande och näringsrikt. Jag tar med ingredienserna till det. Vad sägs om snacks?
Jag ska förbereda några energibollar. De är friska och lätta att ta tag i. Det är en fantastisk idé. Vi kommer att ha många alternativ under hela veckan. Ja, och det sparar oss tid under hektiska dagar. Exakt! Låt oss göra en inköpslista så att vi inte glömmer någonting. Lektion 11. Röstassistentproblem. Hej Anna! Har du några integritetsproblem när du använder röstassistenter? Hej John. Ja, jag undrar ofta hur mycket de verkligen lyssnar på oss. Det är lite oroande, eller hur? Ibland känner jag att de vet för mycket. Exakt. Jag oroar mig för att mina samtal spelas in utan min vetskap. Det är en giltig oro. Har du någonsin ändrat dina inställningar för mer integritet? Jag har. Jag stängde av funktionen som sparar mina röstinspelningar. Smart drag. Jag begränsar också datadelningsalternativen. Det är klokt. Tror du att dessa assistenter är värda integritetsavvägningen? Det är ett tufft samtal. De är bekväma, men till vilken kostnad? Rätt. Jag älskar den hjälp de ger, särskilt för påminnelser och musik. Samma här, men ibland tänker jag på att byta till manuella metoder. Det kan vara en bra idé. Lite mindre bekvämlighet för mer sinnesfrid. Exakt! Det handlar om att hitta rätt balans, antar jag. Säkert. Kanske borde vi utforska alternativ som prioriterar integritet. Bra idé! Det finns några alternativ som enbart fokuserar på säkerhet. Lektion 12. Navigera i riktningar. Hej Anna! Vad är det bästa sättet att navigera härifrån? Hej John. Okej då, vid trafikljuset. Sväng höger in på Oak. Förstod det. Vad är nästa efter det? Efter Oak. Ta första vänster in på Maple Street. Maple. Okej. Är det gatan med kaféet? Ja, det är en bra plats för en snabb kaffeps. Perfekt! Jag skulle kunna använda en koffeinboost. Hur långt är det därifrån? Bara några kvarter. Du kommer att se det på din högra sida. Fantastiskt! Och efter kaffet ska jag gå direkt till parken. Exakt. Fortsätt bara rakt, så hittar du ingången till parken. Jättebra! Jag ser fram emot promenaden. Några tips för parken? Ta med lite vatten. Det kan bli varmt, särskilt på eftermiddagen. Bra idé! Jag ska se till att hålla mig hydratiserad. Tack för anvisningarna. Lektion 13. Klassplaner. Hej Anna! Jag håller med. Låt oss göra en plan och gå till klassen tillsammans nästa vecka. Hej John. Det låter som en bra idé. Vilken klass tänker du på? Jag tänkte på målningskursen. Det kan vara mycket roligt.
Åh, jag älskar att måla. Det är ett underbart sätt att uttrycka kreativitet. Exakt! Dessutom kan vi lära oss nya tekniker tillsammans. Ja, har du en specifik stil du vill utforska? Jag är intresserad av akvarell. Det är så flytande och levande. Akvarell är vacker. Jag tycker om akrylmålning. Det är mer mångsidigt. Det är sant. Vi kan till och med experimentera med blandningsmedier. Bra idé. Det skulle vara kul att se de olika effekterna vi kan skapa. Absolut. Ska vi kolla klasschemat och anmäla oss? Ja, låt oss göra det. Jag kan slå upp det just nu. Perfekt! Jag är glad över det här nya äventyret i konsten. Lektion 14. Ny jobbglädje. Hej Anna! Hur tycker du om ditt nya jobb? Hej John, det är jättebra. Jag njuter mycket av den vänliga atmosfären. Det är underbart! En bra arbetsmiljö gör en sådan skillnad. Absolut. Alla är så stödjande och hjälpsamma. Det är fantastiskt. Har du fått några nya vänner där? Ja, jag har redan träffat ett par kollegor över lunch. Det låter härligt. Har ni alla liknande intressen? Det gör vi. Vi har pratat om filmer och helgplaner. Trevligt. Det är fantastiskt att ha en gemensam grund att ansluta på. Ja, det får verkligen arbetsplatsen att kännas mer som en gemenskap. Tycker du att själva arbetet är roligt? Definitivt. Uppgifterna är utmanande men givande. Det är viktigt. Att känna sig uppfylld i din roll är nyckeln till arbetstillfredsställelse. Lektion 15. Ovanliga kontrakt. Hej Anna! Hörde du om det ovanliga kontraktet som genomfördes i Paris? Hej John. Nej, det gjorde jag inte. Vad hände? Det involverade en ofarlig och åldrig före detta premiärminister som offer. Det låter spännande. Vad var kontraktets karaktär? Det var höljt i mystik, men det höjde många ögonbryn. Jag kan föreställa mig. Varför skulle någon rikta in sig på en sådan siffra? Kanske för att skicka ett meddelande eller för att göra ett uttalande om maktdynamik. Det är ett djärvt drag. Det får dig att undra över motivationen bakom det. Exakt! Människor kan vara oförutsägbara, särskilt i politiken. Det är sant. Det är fascinerande hur dessa händelser kan påverka allmänhetens uppfattning. Ja, och de leder ofta till diskussioner om etik och ansvar. Definitivt. Jag undrar hur allmänheten reagerade på den här händelsen. Det måste ha varit en blandning av chock och intriger. Lektion 16. Hawaii-klimat. Hej Anna! Visste du att Hawaii har ett milt klimat trots att det är i tropikerna? Hej John, verkligen. Det är intressant.
Vad är det som gör det så milt? Havsbrisen spelar en viktig roll för att hålla temperaturen bekväm. Det är vettigt. Jag har hört att det är härligt där året runt. Absolut. Det är perfekt för utomhusaktiviteter och utforska naturen. Jag skulle gärna besöka. Vilken är din favoritö? Jag är intresserad av Maui. Det har fantastiska landskap och vattenfall. Det låter fantastiskt. Jag har hört att stränderna är otroliga också. Det är då verkligen. Dessutom finns det fantastiska vandringsleder för äventyrsälskare. Att vandra i paradiset låter som en dröm. Vad är den bästa tiden att åka? När som helst är bra, men våren och hösten är särskilt trevliga. Jag måste planera en resa. Att uppleva det klimatet skulle vara uppfriskande. Definitivt. Det är en unik blandning av skönhet och komfort. Lektion 17. Engelska språkrötter. Hej Anna! Har du tänkt på hur det engelska språket utvecklades i Nordamerika? Hej John, ja. Det är fascinerande hur det utvecklades från olika europeiska språk. Exakt! Invandrare tog med sig sina dialekter och kulturer och formade engelska som vi känner det. Det är sant. Det är som en smältdegel av språkinfluenser. Rätt! Har du märkt några specifika regionala skillnader? Ja, accenter och slang kan variera mycket över hela landet. Säkert! Jag älskar hur levande och mångsidig engelska är på grund av detta. Absolut. Det håller språket dynamiskt och ständigt föränderligt. Tror du att denna mångfald berikar inlärningsupplevelsen? Definitivt. Det utsätter eleverna för olika uttryck och sammanhang. Håller med. Dessutom hjälper det oss att förstå kulturella nyanser bättre. Ja, språk är ett så kraftfullt verktyg för kommunikation och anslutning. Exakt! Det är spännande att utforska dess historia och utveckling.